Hej på er och välkomna tillbaka, eller om ni är nya, välkomna till Kikko och David och våran kanal Julle Mandarin. Just nu så håller vi på att redigera, eller det är egentligen jag som gör det mest, men han är ju med på törn, han är ju med och blir filmad väldigt ofta på grund av det. Ja, nog om det. I alla fall, just nu så håller vi på att redigera våran film. Eller våra filmer. Vi har gjort flera. Det här är den 13:e filmen. På en resa vi gjorde till Grekland under våren. Och kom hem i juni. Vi tycker det är jättekul om ni vill hänga med. Och hoppas kanske ni kan få lite tips på trevliga resmål. Vi besöker idag Monemvasia. Det heter inget annat vad jag vet. Jag säger fel i filmen flera gånger. Och den ligger alltså längst ner på östra fingret på Peloponnesos. Så följ med oss idag när vi ska besöka den här fästningen och den här byn. Så ska ni få se. Vi gör det tillsammans med Björn och Bitte som vi har rest med nu. Under ett antal veckor. Ja, men vi kör. Häng på. Vi lämnar våran fina plats där vi har sovit i natt och åker ner till byn som heter Gefyra, och det är ungefär några kilometer ner till den. Som ni ser så är det väldigt kuperat område här och mycket berg. Jag vet inte, den här lilla byn, det känns som att den består väldigt, väldigt mycket av hotell och restauranger. Och jag förmodar att det har ju att göra med Monemvasia, den här fästningen och byn ute på den här udden eller ön dit vi ska åka idag. Men vi åker vidare så får vi se. Alltså, jag har försökt hitta någon siffra men har inte lyckats. Hur många som bor här. En gammal siffra säger någonting på 1400. Kanske är lite mer idag, men jag kan också förstå att många som bor här är ju de som jobbar inom turismnäringen. Halvön är alltså hopkopplad med fastlandet med en landtunga som är cirka 200 meter. Och Monemvasia, som också kallades Malvasia utav frankerna då för länge sedan, är alltså en välkänd fästning och med en gammal stad. Det är alltså består utav ruiner från gamla försvarsanläggningar och flera bysantinska kyrkor också. Namnet Monemvasia, det är alltså 2 grekiska ord, Mone och Emvasia, och som betyder en ingång. Och det är dit vi nu ska traska efter vi har parkerat bilen här. Det eller ej, men idag är vi riktiga turister. Ja, väska och allt så här. Ja, du vet, då är det standarden. Det är solglasögonen som saknas för dig. Ja, men... Ja, nu ska vi gå bort här. Vi ska bara vänta på Björn och Bitte.
För man ska nog gå en liten bit bort över här. Det här första som vi ser här nu då, det tror jag bara är restauranger och lite sånt där för att locka oss turister. Det här. Galileo heter det. Om man tittar bort över där så strax till höger uppe i det gröna där så går vägen och där har vi sovit i natt på en parkering. Här lagas lunchen. Häftigt. Den är alltså 300 meter hög, den här klippan. Och längden på den här ön är 1,8 kilometer. Och som sagt, det ligger flera bysantinska kyrkor här. Och sen delar av en försvarsanläggning. Snygg färg. Det här kan man väl kalla havsnära. Nu börjar man se delar av fortet, fästningen här uppe. Tydligen så kan man köra upp här och vända om man inte har för stor bil. Och det kan ju vara bra om man har svårt att gå. Annars så fanns det såna här kickbike att hyra eller låna längst ner här vid parkeringen där vi stannar. För de som vill åka sånt. Jaha. Ja, den här staden den grundades alltså på 500-talet och är därmed en av de äldsta befästa städerna i Europa som har varit kontinuerligt bebodda. En gång så var det ju alltså då en mäktig fästning och har också varit ett viktigt center, kommersiellt center här i den östra delen av Medelhavet. Ja, vi tittar runt lite så får ni hänga med oss här. Idag så är det ju en turistattraktion och det består av restauranger, kaféer och små mysiga
platser, små hotell att övernatta. Det finns hur mycket som helst att titta, hur många gator som helst. Så här kan du nog tillbringa många timmar om du vill det. Är han efter oss eller? Nej, men alltså vi måste kunna få gå. Jo visst, men jag tänkte om du tittade bara. Hej Kissimitten. Hej. Bor du här? Ja, det är ditt boställe. Gå ner här på torget. Malvasia, det var det namn som frankerna gav den här fästningen eller byn. Visst har det varit en fantastisk tur och det finns mycket att se, både högt och lågt. Och ja, efter några timmar så tyckte vi att nu är det väl ändå kaffedags igen. Så här ser det ut i hamnen här vid Monemwasa. Och där vi nu har fika tillsammans innan våra reskompisar åker hemåt. Ha det jättebra. Tack för allt. Hej då. Och vi hörs. Vi håller kontakt. Ja. Hej då. Hej då. Ja. Efter 3 veckor på resande fot tillsammans så åker de nu hemåt igen. Och vi blir kvar, ja. Vi vet inte riktigt än när och var vi åker eller hur vi åker. Men vi är en erfarenhet rikare att det går att resa tillsammans med lite planering. Och det har vi ju gått igenom. Vi hittade blev hänvisade faktiskt till hamnen av en polis för att Björn och Bittes bil var lite större och då sa de att man skulle inte stå på den parkering där vi hade parkerat för att titta på fästningen. Men blev hänvisade då till hamnen
eller en parkering in till båthamnen. Så där tror jag att det blir nu att vi står i natt. Vi pratade med en kvinna där som faktiskt har sett oss tidigare på 2 ställen. Så våran lilla Julle, den syns. Så det gäller att sköta sig och inte göra några dumheter. Men det var fint där vid hamnen, så att jag tror att vi kör dit och sover där i natt. Så får vi bestämma lite mer vad vi ska göra imorgon. Vi är lite så här. Ja, resällskapet har åkt. Nu ska vi planera själv. Och det kan vi ju. Det har vi gjort. Ja, det har vi gjort många gånger. Men helt plötsligt så blev det lite annorlunda. Ja. Men det kommer att bli bra det med. Så det blir en natt till i Monevoasa. Ja, det är alltså söndag kväll och det är sista dagen på påskhelgen. Då man börjar att äta igen efter fastan, och här så firar man i hamnen med fyrverkerier och eldar och musik. Det syns inte härifrån, men det står folk efter hela kajen runt om. Och man skjuter också fyrverkerier på lite andra ställen. Ja, vi avslutar en fin dag för oss också här och önskar er en bra fortsättning på veckan. Hoppas ni har tyckt om det ni har sett, och gilla gärna och kommentera. Har ni varit i Monevoasa? Vore kul att höra. Och självklart prenumerera, så blir vi ju glada för det också. Så ha det så bra tills vi ses igen.